Hej, det här är part 2 av en display. Vi kör tittas match. Igen. Nej. Först en. Okej då. Det kan bli två matcher. Beroende på. Ja. Ja, det blir bra. Ja. Det här är en part. Eller en match. Jag skulle egentligen köra Capture the Flag, men det tillät inte den. Ja. Nej, de följde efter mig, vad elaka. I förra visade jag den här tutorial. Men nu ska jag bara använda den här. Jag vet att det kan bli svårt. Det var så bra med köttgranen. Låter det lagga lite, så det är så för mig, det är inte för er. Ja, ni kan också se lagget, men det är en riktig ljud, så det händer bara mitt något skin. Mr. Free Runner. Ja. Han är ganska cool, Free Runner. Ja. Total Makeover Bundle. Där. Han har ingen special. Det är ju inte är snabbare. Men, eftersom att man inte behöver vara snabb så mycket till det här som någon står. Ja, det är så mycket. Så är ju inte den specialen så bra. Som till exempel för att använda. Kippa stora skriga, det är allt det handlar om. Ta någon flagga. Jo, där tar en flagga. Fast inte. Sen ta flagga. Man ska inte ta en till ställe. Vilken tror du för dig? Och hålla. Man ska bara ha. Ja. Det är bara bra där ute på flaggan. Där det är bra. Om du undrar varför är det för självfallet. Det
Wait. Tell me what's in here. I better see it up here. Okay, so that. This is not a big deal. Not that. Double O, then these green pirates. These are the pirates. The other things are all yellow. Eller vänster, någon av dem. Om inte ser något, då är det fel. Områdena. Så, finns det en skämmar. Så, här har allt mitt. Hej. Det här var allt. Nej. Yeah.